Ja, här har du gjort det jättefint. Det har väl tagit sin tid. Ja, det har det gjort. Vi har ju varit här i 3 år. I 3 år, ja. Du har jobbat hela tiden flitigt under de åren. Ja, det kan man väl säga. Det var mest första året, då var det att få i ordning trädgårdslanden och sen då började vi bygga då. Och här sitter du och njuter av tillvaron. Det kan man lugnt sagt säga, denna behagliga värme som har haft i 6 veckor är det väl nu. Ja visst, hela sommaren. Hela sommaren, det var ju fantastiskt. Alltså, det är klokt. Men du är inte och påtar i jorden inte? Nej, det är jag dålig på. Jag har grävt någon grop, men inte många.